Varmt välkomna till Kalmar Travets adventskalender. Idag är den andra advent och med mig idag har jag Anna Engström Frick. Välkommen hit till Kalmar Travet. Tack så jättemycket. Ja, jag tänker vi börjar presentera dig, Anna. Kort, vem är du och vad har du för koppling till travet? Ja, jag är en glad tjej på precis fyllda 23 år nu. Jag är uppväxt här i Kalmar i Rinkebyholm då, för att vara exakt precis över skogen här. Så jag har nära och bra. Exakt, jag har alltid haft nära och bra till Kalmartravet. Och mitt hästintresse började när jag var väldigt liten. Jag har alltid tyckt om hästar. Mm. Från början var det ju My Little Ponies och sen så började jag på ridskola som många andra. När du säger ridskola, då var det att du började alltså, med ridning, ridning alltså, precis, ja. Dressyr. Det var inte trav direkt, och, nej, men precis, dressyr, hoppning och sånt liksom. Men sen fick jag nys om travskolan här på Kalmar Travet, en prova på-dag. Så då åkte jag med min bästa kompis hit och då fastnade vi för travet direkt. Och jag började, och hon också, på travskolan. Och hur gammal var du då? Då var jag 10 år gammal ungefär. Och sen dess är du fast kan man säga? Ja, men det har alltid varit någonting som jag dras till och tycker är väldigt roligt. Ja. Hästarna och folket runt omkring. Det är en väldigt härlig miljö. Så. Mm. Kan vi säga så här att du är rätt känd i Travsverige, Anna, här. För du, din resa fortsatte ju sen och du började ju helt faktiskt jobba på Svensk Travsport. Mm. Ja, känd och känd. Men ja, jag har faktiskt jobbat på Svensk Travsport, det centrala förbundet kan man ju säga för hela travsporten. Och jag började på vad ska man säga, en projektanställning där för att bevara och främja ungdomar och barn inom travsporten. Så då jobbade jag med projekt. Sedan fick jag tills vidare anställning och har jobbat främst med ungdomar och utbildning från centralt håll då. Så jag fick även bli digitalt utbildningsansvarig. Och till exempel då finns det ju en B-tränarlicens man kan ta genom webben. Så den har jag varit lite administrativt ansvarig för. Ni har även gjort hemsidan travskola.se, Anna. Ja, just det. Det var ett av de sista projekten jag jobbade med på Svensk Travsport. Och det är en ny hemsida för alla travskolor i Sverige. Så om man går in på travskola.se så kan man ju till exempel hitta Kalmar Travskola och se kursutbudet som finns där. Kan man även anmäla sig där också, eller hur fungerar det? Ja, men precis. Det var väl hela vitsen med travskolan, att man kan gå in, hitta sin kurs som passar just för dig och sen så är det bara att skicka iväg en anmälan. Så om man är nyfiken så är det ju bara att gå in på travskola.se. Du var även engagerad i ponnykampen. Just det. Det var en rolig grej. Det var den första jag fick göra uppe på Svensk Travsport. Och det är ju en nationell tävling för alla travskolor och ponnytravsällskap och så, att vara med och skapa lag och tävla i kunskap, ponnytrav och så var det även lagaktiviteter. Hur upplever du att liksom att gensvaret var i Travsverige med ungdomar kring detta? Ungdomarna tyckte det var superroligt att få tävla och få vara med ponnysar och få vara tillsammans också. Just det. Jag tror verkligen det gjorde bra liksom just på de lokala travbanorna att ungdomarna fick någonting att samlas vid och brinna för. Så det var roligt att se, verkligen. Och nu är du inte kvar på Svensk Travsport utan nu har du flyttat hem till Kalmar igen. Precis, precis. Nu i slutet av sommaren så flyttar jag hem till Kalmar igen. Och nu jobbar jag på Kalmar Travskola igen. Och ja, får se lite vad som händer här hemma i Kalmar nu. Hur ser det ut här på Kalmar Travskola? Är det mycket elever? Hur mycket elever som går? Ungdomar och så vidare?
Oj, jag skulle väl gissa på att det är runt 30 elever i veckan som går i travskolan. Vi har ju i princip kurser varje dag, eller det är aktiviteter varje dag på travskolan. Och det är ju allt ifrån småttingar från 6 år upp till äldre, pensionärer också liksom. Så det är alla åldrar helt enkelt. Ja, verkligen. Och så använder vi våra shettisar, russ och stora varmblod. Vi har ju till och med ett kallblod på travskolan, så det är ju roligt med blandningen. Och jag tänker, hur ser framtiden ut tror du för travskolan här med ungdomar och så vidare? Vad är det för möjlighet som finns, eller vilka hinder finns och så vidare, om vi ska vara lite kritiska också? Ja, tyvärr är det väl så att det är inte så mycket ungdomar vi ser i travsporten. Om man till exempel slår på tvn och tittar på V75 så är det inte mycket ungdomar, eller under 30 då kan man väl säga. Och det är väl en utmaning vi har, att rekrytera fler ungdomar till travsporten. Och jag tycker att från centralt håll och att man försöker göra satsningar, och det är superpositivt, men vi behöver bli fler ungdomar. Och då är såklart följdfrågan, vad tror du är svaret på det? Hur blir vi fler ungdomar? Oj, det känns ju som att det är den eviga frågan här i travsporten. Men jag tror vi behöver bli kanske lite mer, inte riktigt tävlingsinriktade, utan kanske bredden. Vi får bredda vår sport lite och se till så att det inte bara är ett tävlingar som är i fokus, utan det är hästen, att man kan möjliggöra trav på fler ställen. För just nu är det ju 30-tal travbanor i Sverige, och om man tittar på ridskolor då, där jag först började, så finns det ju oändligt många ridskolor i Sverige. Så det är väl att kunna möjliggöra travet för fler. Och jag hoppas verkligen att travskolan här växer, och att travskolor växer runt om i Sverige. Jag vet att när jag jobbade uppe på Svensk Travsport så hade vi ett projekt med fristående travskolor. Att man kunde göra travskolor även på andra ställen utöver travbanor. Så jag hoppas verkligen att man får se mer av det, och att det möjliggör fler att få börja med trav. Överlag så är det i alla fall positivt över framtiden, Anna, hoppas jag. Ja, det hoppas jag också. Det är klart att så här är det liksom. Det är nog många idrotter tillsammans med travet som brottas lite om att verkligen se till så att det kommer unga in i alla sporter. Ja, men precis. Och jag hoppas, eller jag tycker ju att själv, jag fastnade ju väldigt hårt för travsporten, och om vi bara får fler att testa på travsport så tror jag nog att många skulle tycka det var väldigt roligt. Så jag hoppas verkligen fler kommer hit. Och faktiskt som du säger, det är ju alltså alla åldrar, man blir liksom aldrig för gammal eller för ung för att testa på det här. Nej, precis. Så ja, det är ju bara att ta sig hit till travbanan. Slutligen, du berättade lite innan här att du även satt med i Kalmartravets styrelse. Berätta lite, vad är din uppgift där? Ja, just det. Det är ju väldigt roligt att få sitta med där. Det är jag och en till tjej, Freja Borg, som sitter med nu som adjungerade i styrelsen. Och vi ska väl vara med och framföra ur ett ungdomligt perspektiv vad vi tycker behövs mer på travbanan, eller vad vi tycker om olika frågor. Och kanske att vi kan göra initiativ till ungdomarna också, att vi får med oss saker från styrelsen som vi kan föra vidare. Så det är superspännande. Anna, stort tack för att du kom hit, och din energi och glädje smittar av sig, så man blir superkul, Anna. Fortsätt med det här. Jag tror verkligen att behålla energin så kommer flera unga till travet, och framförallt till Kalmartravet. Ja, det är jag som ska tacka. Det är superkul att få sitta med här. Ja, härligt. Det var allt för idag, och gilla och dela detta inlägg så är ni med om utlottning av fina priser i vårt sista program. Vi syns igen nästa söndag, det vill säga den 3:e advent. Tack!